Sverige och välkomna till Lucky Islands! Välkomna ska ni vara till... Till en helt ny video på din kanal. Du vet att det här kommer gå illa, va? Jo, ja. Akta alla hålen, som är... Det är så mycket hål i golvet på den här banan. Du älskar hål. Ja, men inte de här. Fick du diamanterna? Ja. Very, very nice. I has them. Hopp. You has them. Ja. Vad är det som låter? Jag var trappad. Inte sluta vara trappad nu, är du snäll. Nej. Röv! Ramlar ut. Fuck my life, jag säger ju det. Jag hatar det här skitet. Du ramlade ut. Jag avskyr. Ja, men det är att ramla. Jag fucking hoppade ut, softies. Ta vi en liten paus. Och är tillbaka. Och så här är det inga hål. Ja. Nej. Fan vad gött. Tar du den, tar jag den här. Jajamän. Och sen vill man inte ta... Öppna inte den där. Vilken då? Den där kistan. Varför? Och då dör du. Ja, det vill jag inte. Det vill jag inte. Oj, vad händer här? Jag brukar... Fakta, gå inte för nära. Jag brukar kolla med F3 om det kommer upp en kista. För en del kister är trap chest, en del är inte det. Vill du ha en i iron hjälm? Har du någon? Ja, här. Ja, men då så. Då vill jag ha en. Ja, det vill du. Här är mat. Oj, säg inte att det inte... Finns det inte mer mat än det där? Finns det inte mer mat än det där? Ja, men säg inte det, sa jag. Nej. Nej, det var en fråga. Jag sa inte, det finns inte mer mat än det där. Men det här. Finns inte mer mat än det där. Vart är du? Jag är här inne och försöker gräva mig in. Det finns tydligen ingenting att gräva sig in. Här. Oh. Det där var all mat som fanns. Här har du en läderkäst ifall du vill ha. Har du massa block? 16. Börja bygga över dig till mitten. Vad händer här? Så skyndar vi oss ut i mitten. Det är massor med lucky blocks där. Okej. Okay. Så hugger jag lite block här åt dig. Om jag dör så är det ditt fel. Jajamän. Då får vi ta en liten paus. Där har du mer block. Jag tror att jag är över nu. Jäklar vad ryckigt det var här. Kom bror. Oh, kom, shit skynda. Vad jag rycker här. Skynda. Och inte den. Vad är det? Ta dem. Ta skiten. Ta grejerna. Ta grejerna. Ja. Du har chestplate, ja. Ja. Fy fan vad jag rycker här. Det här är... Gör du också det? Nej. Jag vet inte. Det måste vara någon inställning jag har som gör att det rycker så förbannat. Här kommer det... För att det är som att jag har 5 FPS här, liksom. Vad är det här för någonting? Jag har inte. Jag har 60, men... Den suger. Okej, då slänger den. Så. Ja, den är bara i vägen. Åh, jävlar. Nu tryckte jag på den. Ja. Ja. Har du fått meningen? Du blir osynlig helt enkelt. That's Vill it. Du ha bröd? Ja. Alltså, jag ber verkligen om ursäkt för det här jävla rycket. Det här är sjukt. Det gör ingenting. Kommer den här, då kommer de slå ihjäl oss direkt. Oj, där har du... Oj. Det är en tårta. Ja. Blöp. Det är någon här. De tycker vi inte om. Döda dem. Ja, jag försöker. Men säg till då, bror, så kan jag hjälpa till. Ah! Var inte du i den där lådan nyss? Jag är inte här i den lådan, nej. Vart är du? Jag ser fan inte det. Åh, det är ett void hole här. Vart är du ens? Jag kommer tillbaka till tårtan här. Vart är du? Stå still. Jag står vid alla männen. Kom upp här. Jag var jagad. Kom upp här. Du kommer inte upp. Men, ska vi... Jag måste hila lite här. Här, ta en enderpearl här. Jag har så... Ja, tack gärna. Det vill jag inte ha på mig. Jag har så mycket skit här. Men kan vi inte bygga upp oss på här? Har vi någon block så vi kan bygga upp oss där? Ja, men det här huset, det här tornet här då. Kom, vi går och döda de här som är här borta. De står och äter tårta eller någonting här. Splash potion har jag. Fan, det är så låter. Vad är det som låter faktiskt? Jag vet inte. Jag tror inte du ska gå in där. Ah. Det är ingen bra idé. Vad är det som låter? Jag vet inte, men jävlar vad du rycker här. Jag säger att du rycker. Ja, här ja. Ja, men så här har jag över hela banan. Det måste vara en tårta som har buggat. För den lät så där när den kom ut. Men det här, vad står det? Grand power.
Jag kommer inte in för jag har ingenting att hugga med. Nej, men du kommer väl komma in där jag kom in? Ja, vart kom du in då? Där kom du in. Hej. Det här är en låda. Jag öppnar inte! Nej. Men om det är trapped. Nej, men den är inte trapped. Den ser inte röd ut. Nej, då så. Hej, hej. Jaha, var den där? Ja. Det ligger ett diamantsvärd där ifall du vill ha det. Nej, jag har. Däremot så ska jag ta hans diamanthjälm här. Har du... Här, här. Kom. Kom här. Här. Cover. Åh. Äntligen kan jag hugga mig framåt. Finns någonstans? Har du sett någon? Nej. Ska vi kika här inne? No workbenches. Åh, här rökte igen. Oh my god. Här ligger det pilbåge om du vill ha. Jag har pilbåge, tack. Det har du. Då tar jag den. Här är någon som står och fightas. Men jag har alltså... Åh, jag kan ju göra en workbench. Jag har fulla inventory. Jag har inte en ruta ledigt. Nej. Jag likar det inte. Jag träffade någon. Vart det? Bling! Det sa bling! Oj nej, vad lite mat jag hade. Ska jag kasta lite saker här bakom bara. Jag tror de kommer hitåt nu va? Ja, det... Nu kastar jag säkert järn. Fasen. Nu... Nej, jag hade till tidbåge. Jag prickade någon igen va? Här ska du få, här ska du få, här ska du få. Här, Regen Wand. Oh, är den bra? Ja, nu kommer den runt hörna här. Voila! Kill him! Oh shit, put vad den där tog! Dra åt jävla vad den där tog! Dödan! Jag dödade Hans! Hans. Han kastade... He's dead. Vad heter det, sån här instant damage och poison. Oh, jag är ner på 2,5 hjärta här. Oh, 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 ta en... Något då. Vad är det här då? TNT Wand. Ta en... Här är kaka. Nej, vänta, det här är bara block. Jag har 2,5 hjärta just nu. Men kan du inte ta Regen-bonden då? Ja, men jag gjorde det. Hade jag inte haft den så hade jag dött. Jag skadade softies. Vad man ska göra. Ah, nice. Bra så du vet. Ja, okej. Okay. Ja, men det är lugnt. Här är den rackare. Där var den, ja. Dödan! Kills him! Kills him shit. Now! Hjälp mig! Jag kommer. Softies! Släng du ut en dinamant dia TNT. Dia TNT. Sa du det? Nej. Ja, det gjorde jag faktiskt. Usch, vad hungrig jag var här. Det var inte den meningen. Den där lär inte mycket liv kvar. Nej. Ta han. Men, Kat. Den där jävla tårtan och låta här. Jag sticker över. Ja, stick. Jag med. Jag kommer. Han är ju typ död. Typ. Han är död. Fick du in ett slag så dog han, bror. Hur, fick du någonting bra eller? Jag har inga boots om han fick extra boots. Boots, jag tar dem. Ja, du har inga alls? Nej. Nähä. Åh! Oh, sharpness 1 diamantsvärd, man tackar. Åh, oh, man tackar tackar. Man tackar tackar, ja! Man tackar tackar, ja! Oj! Ska vi gå tillbaka? Det är bara 2 pers kvar. Och de var bort på andra sidan såg jag förut. Svar ja. Akta void-hålet till vänster här. Mm. Usch, fy fan kan det bara... Jag förstår inte varför den här banan är så ryckig för. Jag ser dem, de är här. Det är så låter. Hej, hej! Du kan ju backa tillbaka också, bror. Ja. Han är död. Fan, jag försöker skjuta dem med pil. Det går ju sämst. Jag tror vi vinner här. Oh my god! GG! Jag skrev GG i chatten här. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja. Jag GG-ade chatten. Se inte chatten, men jag GG-ade. Då tar vi en till som inte är ryckig. Det är bara den där jag har kört som är så där galet ryckig. Den läggs till höger då. Boom! Dinner! Dinner time! Oh no, dinner! Fy fan vad den är dålig. Alltså. Ta trean. Team 3, så. Boop. Nej, nu kom, ta fyran. Fyra. Den är, det är ett stort bord bara. Och alla är på samma ö liksom. Man dör direkt på den. Okej. Okay. Ja, det var ett dåligt förslag kanske. Så det är så här stolar och jag bord. Jag börjar med stensvärd i sådana fall. Ja, gör det. Och här är emeralder som jag inte har alls någon nytta av. Där uppe i de här två små tornen här. Salt och pepparkar eller vad det är. Där uppe finns det...
Nej, vart tog? Det är för nära mig. In case of fuck ups. Nej, corrupted redan. Nej, bror. Den är inte rolig. Oj. Vad är det för någonting? Den sätter ut netherrack och den byter ut block och grejer och så brinner det och det är inte bra. Nähä. Man kan även suffocate. Vad fan är det där? Nej, gå inte in där, heter den, den sprängs. Åh, herregud. Det man kan suffocata när det blir corrupted så där. Jaha. Här. Akta, akta, akta. Men det till. Ja. Det är inte mitt fel. Här, var är du? Här. Ska jag öppna här lucky box. Akta, passa dig. Oj! Vilken vovve? Vad gör han? Döp den. Med nametaggen. Klicka med nametaggen i luften bara. Så får du skriva något. Fuck, jag har redan klickat han. Ja, men... Jag klickar på han. Vad fan, jag... Jag har ju ingenting. Nej, inte jag heller. Jag har ett svärd. Ska ja, det har inte jag. Jag har ingen... Här, ett stensvärd. Upp. Det är lucky block här uppe i varje. Det är det. Jag har dessvärre ingen... Jag har ingen det, sån. Nej, men det är ull. Fick nej, här är det sten. Här är det sten. Jag har ingen... Ja, för... Åh, spectral arrow. Det var nice. Diamantarmor där borta, vet du. Usch. Ja, precis. Hey. Vad gör han? Fucking kommer inte hit. Då åker du på smisk. Här ska du få... Oh. Wow! Den där var jobbig, du. Här upp. Här upp! Hugg bort ett utav blocken där. Två block. Tre block som de inte hoppar över. Jaha, de blocken. Jag har för fan inga pilar så ofta, så jag ska med. Ja, vi hoppar över. Vill du ha... Nej, kom här. Har du någon hjälm eller så? Nej, jag har ingen... Ja, jag har en på mig. Okej. Okay. Men kom här. Det finns mat här. Okej. Okay. Ja, ah, men då så, då går jag. Precis. De har lucky blocks kvar här också. Hopp, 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 hopp. Är du här? Ja. Nice. Jag är inte här. Här ska du få. Är du här? Jag har inga pilar. Ja, jag är här uppe på tårtan. Kom ner. Kom. Ja, jag kommer. Skynda dig. Ja, jag är här. Oh. En sån liten rackare tycker jag om. Gillar jag. Ja. Åh, jag vill lite mer mat. Hur mycket mat har du? Vad fan är det som låter? Jag har 9 matisar, jag tror det räcker. Jaha, men du fick några där. Vad är det där? Shield wand, tycker jag. Den är bra. Var du inne i den här stolen här och hämtade lucky block? Det fanns inte i den, såg jag. Det är det, akta det ett hål där, det är två hål där. Jag har inga pilar också, att det blir svårt men för mig att skjuta. Men du fick pilar? Någon. Nej. Jo, det gjorde jag. Fick jag spån sheep här. Ja, då kommer vi vinna. Akta! Vad är det? Jag spånade ett får. Fan, skrämma ju. Sluta skrämma mig. Ska vi... Här, vi skyndar oss över. Det är folk här. Vart då? Jag är på väg över. Blir ju nervös. Akta! Jag puttar bort han. Du brinner! Fy fan, vad tur att jag slog han där, du. Annars hade du rykt dit på det hela. Ha, vad smalt det var där! Här då. Vad hände? Bror, jag är död. Du dog. Men det var någon annan som dog också, va? Två pers? Ja, jag hoppade ju ut efter den där och skulle hugga den, men det var så konstigt byggt där så jag missade ju. Vågar jag hoppa ner där? Va? Nej, för fasen. Det ligger massa goda saker det där. Finns diamant chestplate, diamanter, diamantsvärd. Jag säger det. Det finns ju massa goda saker. TNT wand. Det finns ju massa goda saker där. Ska jag... Diamant ore. Det är massa med grejer där. Ändra mig, hänger arg på mig, tror jag. Fanns det, kan man bara... Nej, det finns... Kan man gå in där? Nej. Nej, det finns ingen väg ner. Du får liksom... Du har ju pickaxe. Ja. Gräv dig i väggen. Kom ut ner där grejerna ligger och hugg dig ner i väggen. Mm. Här, typ. Nej, men på kant, alltså... Jag måste kolla vart de andra är någonstans. Kolla väggen där.
Så här, tre... Förbannat också! Tre block till höger där. Ja, men det är trä här, Sotis. Nej, men till vänster. In i stenen. Ja, men det är ull. Nej! Jo då. Nej. Jag fixar. Där, ja. Nu. Ja, det var ju där jag menade. Jaha, I did not know. Det är en... Det är fem pers kvar. Usch! Tre lag. Kolla här. Det är två pers i mitten. Som går och plockar varenda... varenda lucky block. Jag tror de har gjort om den här banan. Det var massa tallrikar och grejer här förut. Till det sämre eller bättre? Jag tror... Där dog en. Om det är samma banan som är omgjord, vilket jag tror att det är, så är det till det bättre. För att nu träffar man inte varandra lika fort här. Där dog en till. Nu är du... Ska vi se, nu försvinner han. Nu är det du mot ett lag med två i och ett lag med en i. Åh, herregud. Du har... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pers, 8 som står och tittar på dig just nu. Som spektatare, så att no worries. No. Gör du något fel press, så ser alla ingen det. Ingen press. Åh, jävlar vad det här TNT är. Ja, den är bra. Om folk bygger in sig så är den jävligt bra. Där är den. Där är de två. Jag tror... Jaha. Nu är du lilla David IO06. Kommer du att dö? Alltså? Ja, visst. Det är han mot två stycken med typ diamantarmor, diamantsvärd och grejer. Och han har läderarmor och stensvärd. Jag vet inte ens vart han är. Rakt på andra sidan faktiskt. Från där mig? Dog han. Ja. Fan, förbi jag... stora bordet och bort på stolarna på andra sidan. Men gupp. Har du gjort armor av det där diamanterna? Och du minade upp diamanterna som var där? Ja. Ja, om du går ut på stolen här så har du 1, 2, 6 stycken lucky blocks. 4 i mitten. På stolen? Ja. Grej. Bästa grymma grejen. Du har ingen yxa eller? Nej. Ja, men bygg dig upp bara. Ja, ska jag göra det. Utan, fan, men de vad är det som låter hela tiden? Ja, jag tror det är för att det är corrupted. Ah. Du måste ju se på andra sidan vad mycket... Så det ser ut där borta. Hopp. Det är fullt med redirects och skit. Oh, jäklar! Ja, det där är... skit som skapar lagg, vet du? Ja, det är ju det. Den där tar vi. Sen kan du gå över på den andra stolen och ta de fyra i mitten. Hopp, hopp, hopp! Vad är det där? TNT Wand, ta den. Den tar vi. Det är bra med två. Eftersom det är cooldown. Ser du om det är borta? Jag ser... Bort till höger där. Åh, herregud. Den där droppar ju en blaze rod. Som man kan. Som har fire aspect. Ja, jag skiter i det. Jag dödar den bara. Det var så. Ju där jag dödade den andra med förut. Bygg dig över till andra stolen. Medan de är långt bort. Jag har nog inte så mycket grejer över då. Har du inte? Nej. På riktigt? På riktigt, ja. På riktigt, ja. Vart är de är här? Nej, det var de inte alls där. Vart fan är de? Jag tror de är i mitten, va? Ja. Åh! Där ser jag. Nu kommer de nog komma. Nu skjuter de på dig snart. Alltså? Ja, de står och tittar på dig. Där uppe på bordet. Jag skulle nog... Nej, spring! Åh, där är de. Jag ser dem. Bygg en vägg. Ja. Bygg en vägg. Kan inte bara gå in här? Nej. Det är två personer. Nu hoppar han ner. De hoppar ner. Använd shieldbonden också. Glöm inte att du har den. Åh nej, vad nej, gör nej, du? Nej, nej, det var inte jag! De gjorde en shield wall precis. Precis när jag drog ut min. Seriöst? Oh, crap. Ja, det gjorde de. De drog ut en shield wall precis när jag drog ut en TNT. Vilken jävla otiming. Ja, jag såg de att jag drog upp en TNT. Jag vet inte hur bra de är. Nej, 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 så. Det nej. Kan ju vara så att de är så bra. De bara shit, scrollar över och bara blem. Ja, det kanske inte så bra då. Jag tror inte det. Oh, shit. Men det var en sjuk timing på den där TNT där. Där kan jag meddela. Det kan jag tänka mig. Jag drar upp en TNT och sen bara du är fast i en liten låda. Du är fast med den där lilla TNT du kastade iväg. Fy fan. Jag tror det får vara allt för idag faktiskt. Det får det vara faktiskt. Mitt hjärta svider. Mitt hjärta finns inte kvar.
Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in Whippens kanal. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då!